Nu tänkte jag köra en kort video på det som vi har gjort den här veckan på matematiken. Det är det som heter potenser. Då kan man ju fråga sig så här, vad är en potens? Jo, en potens är ett enkelt sätt att beskriva en upprepad multiplikation där samma siffra, till exempel 5, multipliceras med sig själv flera gånger. Här har jag en sån uträkning. Vi har alltså 5 gånger 5 gånger 5 gånger 5 gånger 5 gånger 5. 6 stycken femmor som multipliceras med sig själv. Och när man skriver det som en potens så ser det ut så här. Vi har ett tal här nere som talar om då vilket tal är det som multipliceras med sig självt. Och hur många gånger multiplicerar vi det med sig självt? Och här har vi ju femmor som multipliceras. Och det är 6 stycken femmor. Därför kommer den här lilla siffran att vara 6. Det är inget bra att kalla den för den stora siffran och den lilla siffran. De har nämligen namn. Och i det här exemplet då. Så den här delen här nere, den kallas för basen. Så det där är basen. Så den här potensen som jag har skrivit här, den är basen 5. Medan den lilla siffran här uppe, den kallas för exponent. Så en potens är alltså en bas och en exponent. Där exponenten talar om hur många gånger ska basen multipliceras med sig själv. När vi läser ett sånt här tal. Om man nu till exempel har den här exponenten. Det här är ju då talet 7 som ska multipliceras med sig själv 4 gånger. Så läser jag det så här. Jag läser det 7 upphöjt till 4. Sådana här typer av uppgifter ska man då alltså kunna skriva som en potens. Till exempel då, vi börjar med avgiften 9 gånger 9 gånger 9. Okej, vi skriver det som en potens. Vi ser ju att det är talet 9 som multipliceras med sig själv, så basen kommer att vara 9. Exponenten, har det 3 stycken 9, då måste exponenten bli 3. Så som potens så blir alltså det här talet 9 upphöjt till 3. Det funkar precis lika bra om vi har bokstäver. X är väl en vanlig bokstav att använda. Så jag tar några x här och skriver upp som en multiplikation. Med sig självt. Och så skriver vi det som en potens. Ja, basen blir ju x. Eftersom det är x som multipliceras. Och det är 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 stycken x. Därför blir exponenten 8. Så alltså x upphöjt till 8. Eller varför inte då 4 gånger 4. Vad kan det bli som potens? Jo, det blir ju 4 upphöjt till 2. Självklart ska man kunna göra åt andra hållet också. Man ska kunna skriva ut hur 3 upphöjt till 7 till exempel. Och då ska man förstå att det betyder 7 stycken 3-or. Eller 5 upphöjt till 2. Det betyder 5 gånger 5. Det absolut vanligaste felet, om vi nu tar den här nedersta som jag skrev här. Det absolut vanligaste felet man gör, det är att om man nu ska, man kanske får i uppgift att räkna ut värdet av 5 upphöjt till 2. Då tänker man 5 gånger 2 och så får man det till 10, vilket då är fel. Exponenten talar om att det är 2 stycken femmor, så du ska ta 5 gånger 5, så i det här fallet skulle ju värdet då bli 25. Det finns en liten problem med potenser som där det är lätt att göra fel alltså. Och det är om det till exempel står så här. Minus 2 upphöjt till 4. Vad betyder det? Betyder det att det ska vara ett frågetecken därför jag är inte riktigt säker. Betyder det att jag ska ta minus 2 gånger minus 2 gånger minus 2 gånger minus 2? Eller betyder det att jag ska ta minus 2 gånger 2 gånger 2 gånger 2?
Det är så här att exponenten, den tittar bara på det talet som är precis framför den. Det kan ju vara ett tvåsiffrigt tal, så, men den tittar inte på tecknet på talet. Och det betyder att så som jag hade skrivit det här, så betyder det faktiskt det här. Det betyder inte det som jag har skrivit där uppe. Men det går på ett enkelt sätt att beskriva ett negativt tal som tas gånger sig självt också med hjälp av en potens. Man måste bara lägga till någonting liktet, och det lilla man behöver lägga till, om man nu vill att det ska vara minus 2 som ska tas gånger sig själv, då lägger man till en parentes så här. För lägger man en parentes så förstår exponenten att aha, det är hela det här som är basen. Så det här betyder alltså minus 2 gånger minus 2 gånger minus 2 gånger minus 2. Och här ser ni, jag skrev ju parenteser runt varje tecken också, vilket är korrekta sättet att skriva en sån där multiplikation på. Så med negativ bas, då måste man ha en parentes runt tecknet också då, för att man ska förstå att det är basen som är negativ. Nu gör jag bara exempel med heltal i basen, men självklart så skulle man kunna ha 1,5 upphöjt till 3. Så. Det betyder 1,5 gånger 1,5 gånger 1,5. Det var lite kort på vad potenser är, och vi har också lärt oss den här veckan att räkna med potenser. Och då har vi lärt oss då att multiplicera med multiplicera med potenser. Därför att det finns en liten genväg om man ska multiplicera två potenser om de har samma bas. Det vill säga, om jag ska ta 5 upphöjt till 3 och ta den gånger 5 upphöjt till 5. Då finns det ett väldigt smidigt sätt, och då tänker man så här. Aha, jag tar 5 upphöjt till 3 plus 5. Det vill säga, jag tar exponenten här och så adderar jag ihop det med exponenten här. Så det här kommer alltså att bli 5 upphöjt till 8. Det fungerar bara när det måste vara en multiplikation mellan tecknena, och baserna i de två potenserna måste vara samma. Det får inte vara olika baser. Varför blir det så här? Jo, jag skriver med olika färg här så kanske vi ser bättre. Jag kan ta blått här, 5 upphöjt till 5. Om jag tar och skriver ut de här istället, jag utvecklar dem, det vill säga jag skriver alla femorna som finns i de här potenserna. Då får jag 5 gånger 5 gånger 5. Det är 5 upphöjt till 3. Och så tar jag det då gånger de 5 stycken femorna som finns här. 5 gånger 5 gånger 5 gånger 5 gånger 5. Nu helt plötsligt har jag fått en uträkning som består av 3 femor här. Och ytterligare 5 femor här, alltså totalt 8 stycken femor. Det vill säga det blir en potens 5 upphöjt till 8. Så vi tar ett exempel till då. Det kan vara så att vi har 12 upphöjt till 7. Den ska tas gånger 12 upphöjt till 9. Och ska i sin tur tas gånger 12 upphöjt till 3. Ja, vi tänker som vi gjorde här uppe. Det gör ingenting att det råkar vara 3 potenser. Jag vet att svaret på den här kommer fortfarande ha basen 12. Det är fortfarande en massa 12 som multipliceras upp. Den nya exponenten på den här kommer att bli 7 plus 9 plus 3. Och det där är ju då lika med 12 upphöjt till. Ja, jag skulle kunna ta 7 plus 9 är 16, 16 plus 3 är 19. Eller så kan man också tänka 10 kamrater, alltså 10 plus den där 9. Det blir 19 oavsett hur jag tänker. Så den där multiplikationen blir 12 upphöjt till 19. Och det funkar precis likadant
om man så skulle ha bokstäver. Nu tar jag till exempel bokstaven G. Och så tar jag 5 stycken gen. Multiplicerar det med 4 stycken gen. Och multiplicerar det i sin tur med minus 2 gen. Det här, när det finns ett negativt tal uppe i exponenten, det kommer vi gå igenom ganska snart. Att jag lyfter upp det redan nu, och vi har gjort det flera gånger på lektionerna, det är för att ni måste komma ihåg också hur jobbade man med negativa tal. Så du behöver inte fundera så mycket på att du inte förstår vad menas med att det står minus 2 i exponenten här. Jag kan ju liksom inte ta ett tal gånger sig självt minus 2 gånger. Utan att vi kommer att komma till det ganska snart om någon vecka här. Jag räknar fortfarande i alla fall på samma sätt. Svaret kommer att ha G i bas. Och exponenten blir då 5 plus 4. Och sen plus det här negativa talet. Och när jag ska plussa på ett negativt tal, då blir det minus. Så den här kommer alltså ha svaret G upphöjt till, ja, 5 plus 4 är 9. Och 9 minus 2, det är 7. Så i det här fallet blir svaret G upphöjt till 7. På ett liknande sätt kan man göra när man ska dividera med potenser. Och precis som med multiplikationen så funkar det bara när man har potenser som har samma bas. Till exempel om jag nu ska ta 7 delat med 6. Och så ska jag dividera det med 7 upphöjt till 4 här. Så den genvägen man tar är att vi kommer att få en kvot som har basen 7. Och exponenten kommer att vara 6 minus 4. När det var multiplikation här, då plussade vi ihop exponenterna. Nu när det är division, då tar vi dem och subtraherar istället. Vi tar en täljarens exponent här uppe. Det är sexan här. Och så tar vi och tar och subtraherar fyran från den. Och svaret då på den här blir ju då 7 upphöjt till 2. Därför att 6 minus 4 är ju 2. Varför blir det så? Och vi kan få fram det svaret om vi återigen, jag skriver upp den en gång till. Vi tar och utvecklar de här. Det vill säga jag skriver upp täljaren. Istället för att skriva 7 upp till 6 så skriver jag ut alla sjuorna här. 6 stycken sjuor. Och så ska vi dela det med 4 stycken sjuor här nere i nämnaren. Nu har vi en division. Och jag ser ju att det finns ju massor av sjuor både i täljaren och nämnaren. Och då kan vi förkorta, om ni kommer ihåg det. Det vill säga jag kan ta en av sjuorna upp i täljaren och förkorta den mot en av sjuorna nere i nämnaren. Så jag stryker dem. De kommer att ta ut varandra. Den här delen av divisionen, 7 delat på 7, blir 1. Och när vi har en etta med när vi dividerar eller multiplicerar så, då behövs den inte. Då kan vi ta bort den. Så vi kan förkorta sjuorna mot varandra. Och det kan jag göra hela vägen. Så länge förkortar en uppe i täljaren och en uppe i nämnaren. Och då ser jag ju att de här 4 sjuorna, det är de 4 sjuorna här som har förkortats bort. Så jag hade 6 stycken. 4 av dem har förkortats bort. Och kvar blir det då bara 2 stycken. Och snabbvägen var alltså att ta 6 minus 4 där. Vi tar ett exempel. Vi tar x upphöjt till 9. Och så ska vi ta bort x upphöjt till 2. Snabbvägen är ju alltså att tänka x upphöjt till 9 minus 2. 2 av de där 9 x:en kommer att förkortas bort mot de där 2 x:en nere i nämnaren. Och kvar blir det då alltså bara 7 stycken x. Så x upphöjt till 7. Vad blir det här då? 3 upphöjt till 27.
Och så delar vi det med 3 upphöjt till 18. Och vi kan skriva ut alla treorna, skitjobbigt, så det struntar vi, utan vi tänker ju helt enkelt 3 upphöjt till 27 minus 18. 27 minus 18 är ju 9, så svaret på den här blir 3 upphöjt till 9. Och det går att skriva det här svaret direkt. Man behöver inte skriva den här steget när man väl är säker på att räkna med potenser. Då struntar man i den delen. När ni är säkra på både multiplikation och division, då kan man göra till exempel såna här övningar också. Man kan ta 5 upp till 7 gånger 5 upp till 9. Vi delar det med 5 upphöjt till 6 gånger 5 upphöjt till minus 2. Jag får här med det mesta av det som jag redan har pratat om i den här videon. Frågan är, hur gör vi det här då på ett enkelt sätt? Jo, jag brukar tänka så här, att vi tar den här delen först. 5 upphöjt till 7 gånger 5 upphöjt till 9. Det vet du, det kommer ju att bli 5 upphöjt till 16. Därför att 7 plus 9 är 16. Så, då har vi förenklat täljaren. Nu gör vi samma sak, fast här nere i nämnaren också. 5 upphöjt till 6 gånger 5 upphöjt till minus 2. Då får jag ju tänka då, 6 minus 2, det blir 4. Så nämnaren förenklat blir 5 upphöjt till 4. Och nu har jag en enkel, simpel, hyfsat simpel division. Nu kan jag tänka mig 5 då upphöjt till 16 minus 4. 16 minus 4 är 12. En sak till som kan komma upp om när du räknar uppgifter, det är till exempel det här. En sån här uppgift. 8 gånger 8 upphöjt till 2. Några av er ser kanske direkt vad svaret blir och hur jag skriver svaret som en potens. Andra tycker att det här är ju faktiskt inte en potens. Hur ska jag då kunna räkna på ett enkelt sätt? Det här skulle enkelt kunna göras till en potens. Det här är ju en 8 som bara är multiplicerad med sig själv. Så man kan tänka den som 8 upphöjt till 1. Så alltid när ni stöter på ett heltal när ni räknar. Om jag då till exempel skulle ha haft uppgiften så här. 7 upphöjt till 3 gånger 7. Gånger 7 upphöjt till 5. Och så ska vi räkna ut det. Så kan man alltså tänka sig att det här är 7 upphöjt till 1. Och då är det enklare att se att svaret blir 7 upphöjt till 3 plus 1 plus 5, 9. Har du hängt med så här långt så kan du testa dig själv och lösa följande. X upphöjt till 12 gånger x upphöjt till 6 gånger x ska delas med x upphöjt till 8 gånger x upphöjt till minus 5 gånger x upphöjt till 2. Pröva och se om du kan lösa den. Och om du får svaret x upphöjt till 14, då har du fått rätt svar.